Västerås utökat 7-0 genom nummer 17 Matilda Eklund, assisterad av nummer 22 Ingebjörg Holm Knutsen.
Ytterligare mål från Västerås, den går på hörna. Målgång nummer 62, Linda Lundberg. Och assisterad av 81, Anna Fossén. Då gör Västerås 9-0, återigen på hörna. Målskytt nummer 14, Malin Kuhl, assisterad av nummer 11, Ingrid Heijen-Bjonge.
Ja, då har vi 2-0 att rapportera om, 10-0 genom Matilda Eklund utan assist. Och sen 11-0 genom nummer 88 Matilda Plan, assisterad av nummer 11 Ingrid Heijen-Björn.
Västerås utökar till 12-0 genom nummer 62 Linda Lohinneva utan assist. Målet hade tidigare en assisterande nummer 81 Anna Foselius som spelade fram till nummer 62 Linda Lundinova.
Thank you.
Domaren meddelar tidstillägg totalt 2 minuter. Thank you.
Då återstår alltså cirka 2 minuter av matchen. Västerås drabbas av en utvisning. Det är nummer 18. Charlotte Selbeck som åker ut 10 minuter på hakning.